Jag läser ur Romarbrevets 8:e kapitel. Om vi hoppas på det vi inte ser, då väntar vi uthålligt. På samma sätt är det när anden stöder oss i vår svaghet. Vi vet ju inte hur vår bön egentligen bör vara, men anden vädjar för oss med rop utan ord. Och Gud som utforskar våra hjärtan vet vad anden menar, eftersom anden vädjar för de heliga så som Gud vill. Låt oss be tillsammans. Gud, vi behöver dig. Jag behöver dig. Tack för bönens möjlighet. Vi ber för oss alla som är rädda. Som är rädda för döden. Vi ber för alla oss som är ledsna. Kom med din tröst. Tack att vi får be fast det kan vara svårt att tro. Tack för att du tar emot oss precis som vi är. Och att vi kan få möta dig i den enklaste av bön. Hjälp. Jag tänder ett ljus och ber för alla som är sjuka och för alla som tar hand om de sjuka. Ber för alla som just nu kämpar för sitt liv. Ber för dem som sörjer. Vi ber också Gud och tackar för dem som är glada idag av olika skäl. Tack för alla tecken på omsorg, kärlek, omvårdnad. Tack för hoppet när det kommer. Hjälp oss att ta hand om varandra på den här jorden. Och hjälp oss att bevara jorden hållbart. Gud, vi ber för den som vi tyst nu nämner för dig, var och en av oss. Så ber vi tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Vi ber också tillsammans välsignelsen. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låte sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och giv oss frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.